Flera svenska skådespelare vittnar om sexuella trakasserier inom branschen. Efter debatten kring metoo väljer nu den förre dramaten chefen Ingrid Dahlberg att kritisera den hyllade skådisen Tommy Berggren. Till Svenska Dagbladet säger Dahlberg att stjärnan är en skitstövel och den elakaste människan hon mött i sitt liv. Det är bland annat efter att Berggren kallat henne för ett stolpskott i sin självbiografi. Ingrid Dahlberg har tidigare uttalat sig kritiskt om Berggren. Han har också mött påhoppen i en podcast med Sigge Eklund där han erkänt att han ibland blir förbannad och säger fel saker. Samtidigt har han slagit ifrån sig anklagelserna om att han skulle vara en elak person.